Vem är din kändaste buksvåger? Förlåt? Jag heter Jonathan och jag klarade med nöd och näppe att få godkänt i bild. I den här serien kom att måla tillsammans med en inbjuden gäst, men målandet är liksom inte det centrala här. Studier visar nämligen att kreativt skapande, typ som att måla, gör oss lugna, aktiverar fler delar av vår hjärna och dessutom boostar vårt minne. Jag tycker att det låter som tre kanonegenskaper att applicera på min gäst, som idag är Glenn Hysén. Vi ska båda göra en egen tolkning av den världsberömda Mona Lisa, samtidigt som jag pepprar honom med knäppa frågor som han faktiskt vill veta svaret på. Konst, konstigt och konstlat, va fan, det blir vad det blir. Tycker ni om det får ni gärna komma ihåg att gilla klippet. Nu åker vi. Du kör Y-frontskalsonger, va? Vad är det för något? Alltså Y-front, det är när de skärs så. Inte sådana som går ner på låret, utan det är sådana... Jag har både och. Okej. Okay. Ja. Vad unnar du dig? Bira. Definitivt. 30 centimeter eller 30 miljoner? Då har jag nog hellre tagit 30 miljoner, tror jag. Om du snackar på kuksolig, eller vad menar du? Eller vad? Ja, det är öppet för tolkning, men det är väl det närmaste. Nej, men 30 miljoner är ju gött då. Ja. Då är man ju bärga resten av livet. Kan man säga att du har haft båda en gång i tiden? Nej. Jag tjänar väldigt lite pengar på min fotboll. Eller vi tyckte att det var stort. Men jämför med idag så är det ju bullshit. Mm. Men jag har träffat faktiskt en mörk kille som, han heter John Barnes, som en kille i Liverpool. Och han... Ytter, som, hans, ja, vänsterytter. Ja. Ja, han sa alltid så här att, I'm a black man with a white man's dick. För den är inte stor och så bara ett stort jävla ollon. Och så. Det är ändå ekivoka detaljer. Ja, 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 men nej. Nu är jag klar faktiskt. Är du klar? Vi ska måla ungefär en halvtimme till här. Men det är ju kul. Den är inte bra. Nej, min är total katastrof också här. Tycker du att du har varit en bra pappa? Alltså, på ett sätt. Jag har ju brytt mig om barnen, jag har alltid gjort. Men sen har jag ju skilt mig två gånger. Det är ju inte jättebra. Men jag försöker ju liksom att bry mig så mycket jag kan om barnen. Ja. Men det skiter sig ändå ibland. Kan du känna dåligt samvete ibland? Jag kan inte säga att jag har dåligt samvete, men det tror fan att det är ju ett problem här med Anton och Annie. Ja. I mitt tidigare äktenskap. Ja. Och det tror fan att det är inte idealet att man inte ska prata med dem på 6 månader, vad fan det nu är. Men jag vet inte vad ska jag råd till. Stackars Camilla, ska jag säga, hon är gift med nu. Ja. Hon har fått en massa skit från dem. De vill inte umgås med mig. Bara för jag, och de har ju sagt att du har gjort ditt livs misstag och gifta mig med henne. Okej. Okay. Och undrar jag bara, vem har sagt det? Jo, min exfru, Helena. Okay. Det var bra ett tag, men sen gick det åt helvete. Hur påverkar det dig? Inte mycket, men när man ändå tar upp det så det är klart att jag gärna skulle vilja ha kontakt med mina barn. Ja. Jag har ju kontakt med de andra tre. Ja. Alex och Tobbe Vad heter han? Charlotte! Charlotte! Hon bor ju i Norge. Ja. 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 Så det blir mindre kontakt. Du tänkte att hon kanske bytte namn när hon flyttade till Norge, eller? Ja, alltså till Hussein! Är det ett norskt namn? Ja. Hur många gånger gråter du på ett år, ska vi säga? Ja, säkert en gång i månaden. Jag har aldrig gjort förut. Nej. Men det är väl bara för man är mer känslig. Jag vet inte. Det kommer med åldern? Ja, tydligen. Ja. Ja. Jag kan ju sitta och skämmas. Nej, inte skämmas, men... Man sitter liksom och så ser man något barn som råkar illa ut på tv. Mm. Och så kollar jag på Camilla. Mm. Så rinner det en tår här. Så får man ju bort den bara för att man inte ska gråta. Ja, just det. Ja, man ska ju vara så jävla macho. Måste man vara det då? Nej. Det måste man fan inte vara. Nej, nej, nej. Vad är det taskigaste någon någonsin gjort mot dig? Taskigaste någon gjort? Jag var ju förlovad med en tjej från Kode utanför Göteborg, Kungälvstrakten. Mm. Vi var förlovade och så vänstrade hon vid sidan om. Mm. Det var det jävligaste jag har. Därför är jag jävligt svartsjuk. Mm. Jag kan inte hjälpa det. Nej. Men har man fått den jävla... Har du varit otrogen någon gång? Ja, det är ju det som är det löjliga.
Jag har ju skilt mig för fan två gånger. Och det är ju jag som har sabbat det varje gång. Då är ju, det är ju jag som har träffat någon annan. Så jag ska ju inte säga så egentligen. Men man kan ju bli ledsen ändå. Jo, men man blir ju förbannad och ledsen och allt vad fan, besviken och allt vad det heter. Men jag kan ju tänka mig då vad de tycker, tjejerna då. Mina ex. Det är ju inte så jävla kul. Nej, det är klart. Nej. Jag är en jävla idiot. Alla gör fel, Glenn. Ja. Helrakat eller Babylons hängande trädgård? Nu hänger jag inte med riktigt. Vad är skillnaden? Vad är helrakat? Menar man kan raka pungen eller så? Eller? Ja, eller vill att det ska vara liksom skog? Nej, skog. Fy fan vad hemskt. Ja. Usch. Vad tar du i bänk? Bänkpress? Ja. Ja. 100 kanske? 100 kilo? Är det så? Ja, tror jag. Det är ju starkt. Ja. Vem är din kändaste buksvåger? Förlåt? Det var det roligaste jag hört på länge. Nej, sånt lämnar mig inte ut. Nej. Nej. Oj, det är så pass känsligt. Jajamän. Ja. Nej, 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 nej. John Barnes. Nej. Nej, men det finns... jag ska inte säga att det finns många, men det är ett par stycken. Ja. Och... de är jävligt trevliga, så jag ska inte nämna ut dem. Nej. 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 Kungen. Är det Bukes med kungen? Kungen! Är det? Nej. Det hade varit mäktigt om det var det. Jag har faktiskt varit på en kungamiddag en gång i tiden. Ja. Det är helt otroligt. Ja. De har ju såna här sittningar fyra gånger om året någonting, när de bjuder in folk och sånt. Ja. Först satte man sig ner och så skulle man äta och så var det lite vin. Och de här gänget är Gustav av Sidenkrona och Olof den heliges, vad fan de heter, ja. Konstiga jävla namn. Ja. De kom in där så jävla präktiga och satt där runt bordet liksom. Ja. Sen efter fyra glas vin, då var de som vem som helst. Då skickade de av jävla flugan och ett helvete. Då gick de ut på som vanliga människor. Tycker du det var befriande att se att de blev så när ja, de fulla? Ja, jag tycker det är jävligt kul att de är normala. Men att de ska att spela någon jävla roll, det är ju så jävla fjantigt. Ja. Men då står vi här, i alla fall ute efter förrätten var det väl, tror jag. Så kom hon, Tarras Wahlberg heter hon va? Ja. Och den här kungakärringen, vad fan, vad heter hon? Vad var det för att ja. Hon gör ju någonting för kungen. Ja, jag vet talar inte riktigt. Eller vad fan det heter. Ja. Så kommer hon fram till mig och säger, önskas det talas med konungen? Vad sa du då? Ja, det var ju det som är så jävla korkat. Då säger du nej? Jag, då säger jag så här, vad fan vill han? Nej, liksom. Sa jag till henne, men jag skulle ju naturligtvis sagt ja jättegärna. För jag tycker kungen är en jävla god gubbe. Han verkar ju, han vill inte vara kung. Nej, men han är ju bara en vanlig snubbe. Nej, som har råkat bli kung. Visst. Men jag sa ju, jag fick ju lite tunghäfta där. Nej, vad vill han mig? Ja, det var... Ja, nej, det var jävla dåligt gjort av mig. Det var en miss. Ja, absolut. Jag hade gärna velat prata med honom, för han verkar jävligt skön. Ja. Om du skulle runka bulle med fyra andra personer, vilken plats skulle du vilja komma på då? Runka bulle, vadå, är det dra skinnet eller vadå? Har du aldrig hört talas om runka bulle? Är du allvarlig? Nej, men jag har hört talas om det, men jag vet inte vad det betyder. Men det är ju, man runkar då? Ja, ihop med och, vilka? Ja, och, så ska, och den som kommer sist, den som inte hinner komma får äta upp bullen med all glasyr, så att säga. Är det så? Okej, okay. Men vilka, du sa att vilka tre jag ville ha med? Nej, alltså vilken plats är den optimala att hamna på om man är fem personer som kör? För sist vill man ju inte komma, eller det beror ju, det kanske du vill. Nej, men det är ju bättre att man kommer först. Är det, vill man verkligen komma först? Ja, då kan man ju lägga det i bullen. Men då är det nästan som att man har... Det sista, sista man vill ju att ja. All hela jävla satsskiten ligger och så ska jag äta upp den ja. Från fyra andra eller tre andra. Men du är helt okej med att vara den som blev mest upphetsad av situationen och kom först? Nu vänder du och vri på grejer. Ja. Nej, men jag vill inte vara sist. Nej, okej. Okay. Man kallar mig i mitten någonstans. Mm. Vad är ett bra namn på en hamster? Gnu. Skulle du säga att doggy style är din grej? Nej. Nej. Jag är med för missionärer och sånt, normala grejer. Är det så? Ja. Det är godast. Mm. Det är fortfarande så. Fy fan. Då ser man ju hela föremålet man sätter på liksom. Föremålet. Ha, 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 ha,
Du är helt bränd ibland. Ja. Jag vet. Vad är 7 gånger 6? 42. Vet du hur kokain luktar? Jag har faktiskt testat en gång i Kanada, Edmonton. Jaha. Ja. Men det var ingen hit. Smakade ingenting, gjorde ingenting. Däremot så fick jag en joint. Ja. Då jävlar gick man loss. Var tog du den någonstans? I Kanada, Edmonton. Det var en fest. Min exfru Helena, hennes syster bodde i Edmonton i 17 år. Ja. Sen hade vi en jättefest där på hemma hos dem. Och då kom det ju gubbar hem med såna här cowboyhattar. Och... Det kom gubbar hem, ja? Nej, det var ju även deras fruar då naturligtvis. Men de kom hem i alla fall så låg det en joint bakom i brättet på hatten. Uh-huh. Och så fick man en sån... Då var man inne i sjunde himlen. Var det så? Ja, för fan. Men kokain, jag testade också. Heroin har jag testat på röknivå. Vänta nu, vad sa du nu? Heroin har jag smakat också. Har du testat heroin? Yes. En gång i Kanada, Edmonton. Men var det någon jävla ingenting? Var det en jävla knarkfest du var på? Alltså ja, var du där och pundade eller? Nej, men det var nej, alltså, heroin är väl typ det tyngsta man kan ta eller? Nej, det måste vara heroin eller vad heter det när man sprutar in grejer? Det skulle aldrig göra. Det är ju heroin. Men du har rökt heroin. Ja. En gång. Hur var det? Smakar ingenting. Ja, men, helt värdelöst. Jag är ointresserad av hur det smakar. Vad hände med dig? Ingenting. Men däremot när man fick den jointen, då halleluja. Var det så? Ja, jag vet. Men det är en gång det har hänt. Ja. Det är bättre med alkohol, det är mycket bättre. Ja. Har du haft basker på dig någon gång? Nej, tror jag inte. Nej. Vill du testa? Ja, jättegärna. Ja, jag har en basker här till. Okej. Kommer vi se ut som Sickan? Fan vad fin han är ändå, Glenn. Han kommer hit till vår enkla studio, bjuder på sig själv och drar på sig basken som om det vore ingenting. Jag kan inte säga att jag blir direkt chockad när jag märker att de första orden som kommer ur hans mun med basken på är shedamn, shedamn. Det är sån han är, Glenn. Han säger vad han tänker och det älskar jag honom för. Det ska bli jäkligt intressant att se hur hans tolkning av Mona Lisa blir. Mina förväntningar är inte jättehöga, men det får både ni och jag se i slutet av programmet. Men nu så ska vi fortsätta att peppra honom med konstiga frågor. Vad är det närmaste du har varit att dö? Det här är jävligt kul att du säger det, för det, jag har varit nära, jävligt nära. Okej. Okay. Det var i Liverpool. Ja. Vi var ute och käka middag med Steve McMahon och hans fru Julie. Okej. Okay. Och efter en lång kväll med mycket bira och sånt här så skulle vi gå ut och ta varsin taxi. Ja. Och när jag är på väg ut mot taxin så drar jag i Steve McMahons slips lite grann så här. Eller lite grann. Ja. Jävligt mycket. Ja. Då blev han förbannad. Inte Steve McManaman nu, utan Steve McMahon. Ja. Jag vet inte om ni kommer ihåg henne. Nej. Då blev han förbannad. Så han drog till min slips när jag satte mig i taxin. Ja. Och jag fick inte loss den. Allvarligt talat, så här är det. Så jag tänker, vad fan? Och så helt plötsligt stod jag utanför taxin igen. Fan, jag satte mig för fan i taxin. Och då berättade taxichauffören så här, men du höll på att dö. För den slipsen satt stenhårt och vi fick inte loss den. Vem räddade dig då? Taxichauffören, för han hade en sax i handfacksluckan där. Han var tvungen att klippa upp det? Ja. Knuten satt så hårt att det gick Yes. Jag hade ju varit jävligt stolt i och för sig och blivit mördad av Steve McMahon. Det hade ju varit fantastiskt. Maradona eller Cruyff eller Beckenbauer, de där. Alltså, fy fan. Men det var fan... That's a way to go, som man skulle säga. Ja. Om man ändå ska dö så är det ju bra att bli strypt av Steve McMahon. Av en känd spelare. Det är inget skämt detta alltså. Nej. Det är dagens sanning. Yep. Men det satte inga traumatiska spår i dig eller? Nej. Märks det eller? Nej, du verkar inte så skadad av det. Eller var nej. Men det är klart att det var allvarligt. Ja. Min exfru och Helena, hon var ju helt hysterisk. Det kan ha tagit 3 minuter någonting, den här grejen i taxin. De skrek ju, de var helt hysteriska, både Julie, Steve McMahons fru och allt detta. De var ju helt, jag var ju grön, blå i ansiktet. Hela paletten? Ja, som teckningen är som jag försöker få ihop. Ja. Nej men jag var så nära att dö. Alltså. Fan vad sjukt. Du får bara välja 3 vätskor att dricka livet ut. Vilka 3 blir det?
Ja, öl är ju naturligtvis första. Ja. Öl, whisky och Ramlösa. Ingen kaffe? Nej, kaffe. Jag dricker inte kaffe. Är det så? Nej, aldrig. Eller aldrig, ska jag säga. Men jag tycker inte om det. Det smakar skit. Aldrig mer ha sex eller aldrig mer vara sjuk? Aldrig mer vara sjuk. Ja, om jag förr då, eller vad tänker du? Ja. Jag vill ju gärna ha sex igen. Ja. Och jag skiter om jag blir sjuk, det spelar ingen roll. Men sex vill man ju ha. Det är bra. Ja. Mm. Var rätt. Mm. Eller? Var rätt? Det är ju en kuggis. Vem fan väljer aldrig mer ha sex? Nej, men jag vill ju hellre, jag vill ju hellre ha sex än... Jag skiter om jag är sjuk. Fan, det spelar ingen roll. Men bara jag får sex. Ja, visst. Eller hur fan, hur låter det? Vi går vidare. Vad gör du när du är helt själv hemma? Ja, det är mycket runkande. Det är ju... Nej, jag skojar bara. Jag kollar... Skojar du nu eller? Ja, jag skojar. Men det var jävligt roligt tycker jag. Nej, men det är... jag kollar mycket på sport. Har du inte använt ditt vatten? Och doppat i penslarna? Nej. Nej. Okej. Okay. Har du gått i sömnen någon gång? Inte gått i sömnen har jag gjort, men jag har sparkat i sömnen. För Camilla, min fru, hon... ibland så blir hon lite förbannad på mig mitt i natten. För jag kan ju ligga och rensa en... Alltså, spela fotboll. Ah. Så jag ramlar ur sängen och sparkar in garderoben en gång. För att jag skulle rensa bollen från straffområdet. Är det sant? Ja, ja. Och hon blir lite förbannad då. Alltså. Och jag kan ju dunka på henne liksom. Alltså inte dunka på så, men... Nej. Alltså, jag kan sparka henne liksom här. För att det kommer den jäveln där med bollen så... Det är inget man längtar efter en bättre Premier League-rensning i ansiktet från Glenn Hysén. Nej, det är inte bra. Jag säger inte det att det är bra. Nej. Men det är att jag drömmer inte så, men... Nej. Men eller drömmer jag ju, men... Vad du började med? Vad fan såg du från början? Ja, men du har gått i sömnen. Nej, det har jag aldrig gjort. Du har rensat i sömnen. Jag har rensat det. Ja. Vad är den äckligaste lukten du någonsin känt? Kanske man kommer ihåg sådana grejer, men... Roberto Baggio, kommer du ihåg han? Italienare. Ja. Han med... Han med tofsen. Ja. Han hade varit inne och sketet på träningsanläggningen där, på toan. Och jag kom in efter. Det var nog det jävligaste jag har känt, tror jag. Han måste ju ha varit röten i hela jävla magen. Alltså. Är det stort? Stort? Att du hänger ut Baggio så här? Nej, ja, men det kan ju inte han hjälpa. Men det luktar skit. Du frågar om du... Ja. Nej, jag är glad att du svarar. Det värsta jävla lukten jag har känt. När de reser en staty av dig i Göteborg, var och hur ska den stå? Den ska stå på Sälöfjordsplan på Hisingen. Där jag började spela med Varta. Ja. Med basker också, eller? Nej, det tror jag inte. Den ser förmodligen jävligt dålig ut. Den ser för jävligt ut. Kan du titta i kors? Så. Ja, det kan du. Helt ärligt, dricker du för mycket? Det kan jag nog säga. Framförallt i de här tiderna nu. Det är... Tyvärr. Jag tränar som fan. Och ut och går och håller på och jag har aldrig varit så här vältränad någonsin, tror jag. Nej. Men sen när man inte har något att göra så blir det ju bira eller så blir det någon annan. Så jo, jag dricker alldeles för mycket just nu. Är det så? Ja. Är det något som oroar dig? Nej, det är det inte. Det är jävligt gött. Ja. Men det är inte bra. Nej. Får väga upp med lite träning då. Tränar du för att kunna supa? Ja, typ. Inte riktigt, men ja, nästan. Ja. Varför stavas läspa med S? Läspa? Ja. Menar du... Ordet läspa. Det är jättekul. Ja, menar du läspa? Eller menar du två kärringar som slickar av varandra? Eller menar du... Jag menade mer talfelet då. Varför det stavas med S? Ja. Vad ska det stavas med annars? Ja, men folk som läspar kan ju inte säga att de läspar. Läffar ju.
Ja, det var ju en jävla korkig fråga. Tycker du det? Ja. Jag tycker det är jättekonstigt. Ta om det. Ja, ja. Otippat att du sitter och tänker på porr istället. Allting på. Förlåt? Allting på. Allting på. Fattar inte. När de frågar om du vill ha allting på. Jaha, du menar, jaha. Ja, då tar jag gärna allting på, ja. Ja. Om vi snackar mat, typ om man vill ha en macka med, vill ha allting på eller ja, räkor. Men fan har man sagt det om en macka? Det är väl kebab men... och hamburgerslang eller? Kebab. Äter du kebab? Ja, det gör jag, men inte ofta. Allting på? Nej, inte ketchup. Nej. Nej. Har du somnat till ett cykelställ någon gång? Nej. Är du bögen i buren? Nej. Bögen är lös? Nej. Nej. Har du aldrig hört det? Nej. Bögen är lös. Bögen är lös. Ska man vara rädd för det? Du är ju eller inte bögen i buren. Nej. Bögen är lös. Ja, jag säger nej till, ja. Nej till båda. Okay. Kommer du ihåg studenten? Nej. Vi tog studenten någonstans, jag fan vet. Och sen blir det någon bira eller något. Alltså, allvarligt var jag vet fan. Jag har ingen aning. Okay. Glenn, är du den snyggaste gubbjäveln Sverige har? Nej, jag tror inte. Det finns bättre. Vem då? Persbrandt. Hade jag varit bög så hade jag gärna tryckt på honom. Alltså. Men du Glenn, börjar du känna dig nöjd eller med talan? Ja, jag är jättenöjd. Ska jag skriva liksom, initialerna här nere någonstans eller vad ska man göra? Du kan visa talan hur vad det har blivit för något. Ja. Det var ju fint ändå. Ja. Vad tycker du om min Mona Lisa? Jävligt bra, men för stor näsa bara. För stor näsa? Tycker jag ändå jag får till liksom, det berömda leendet. Ja, det är ju bättre än det här. Fan vad glad att jag är att du kom hit, Glenn. Vad tyckte du om den här intervjun? Är det det konstigaste intervjun du har gjort? Ja, definitivt. Ja. Men jävligt roligt. Sen vad jag har sagt riktigt, det kommer jag inte ihåg. Nej, det är lika bra det tror jag. Men jävligt kul. Ja. Tack så mycket. Ja, tack själv. Och alla ni som har tittat, stort tack för att ni har kikat in. Tycker ni att det här är en kul idé och ett bra koncept så ge mig en tumme upp för fan. Det skulle betyda allting. Ni kan faktiskt vinna Glenns fantastiska tolkning av Mona Lisa. Det enda du behöver göra då är att föreslå vem jag ska bjuda in nästa gång. Skriv det i kommentarsfältet så vi får lite tips och också en uppfattning om vad ni vill se för att det är för er vi gör det här. Stort tack för att ni har tittat in. Vi ses snart igen. Ha det bra.